Jag tänkte vi skulle dra igång här nu lite grann och vi satte ju det här rubriken för det här lite grann kanske provocerande för att alltså känna på frågan på ett lite spetsigt sätt. Älvstaden ett medelklassgetto. Sen kan man fråga, är Älvrummet ett medelklassgetto också då kanske? För här står ju vit medelklass och ska prata i panelen för vit medelklass tror jag också. Vi fick ju åtminstone rätt på genusfrågan i den här panelen. Det var ju skönt att vi fick ett rätt av alla möjliga rätt vi kunde få. Men vad som egentligen är anledningen till att vi börjar prata om det här är att vi har ju i staden gått ut med en markanvisning genom Älvstrandsbolaget för den första delen av Frihamnen. Alltså Frihamnen som idag är enorma markområden och vattenområden som väldigt, väldigt få i staden egentligen har anledning att besöka. Och vi försöker öka de anledningarna med platsbyggande, tillfälliga åtgärder. Vi drar busslinjen den vägen och nu börjar det i Frihamnen. Och det kommer ju eskalera fram till 2021 när vi ska ha en bomässa. Bland annat i Frihamnen. Så det här är ju en viktig del av det som är visionen om Älvstaden. Visionen om Älvstaden. När vi gjorde visionen om Älvstaden i staden, då var inte jag med annat än på slutet, så sa alla, ni bara pratar, ni gör ingenting. Men det är ju nu vi börjar göra saker. Det är nu som marken kommer till marknaden. Det är nu som vi tar det första steget för byggkranar och hus i Älvstaden. Nej, inte det första steget i Älvstaden, men i Frihamnen i alla fall. Då var ju Lena och jag i Vancouver, inte på samma gång, men vi var i Vancouver och där hade de liksom så här, vi har en tillgång va? Vi har en tillgång, vi ska använda den. Väldigt låg kommunalskatt i Vancouver, så de körde det här liksom att ja, du får bygga mycket mer om du dessutom bidrar med 200 bostäder för folk som inte har råd eller folk som har behov eller sådär. Så vi började tänka så liksom, ja, kan det vara bra? Kan det vara bra? Så nu den här markanvisningen är ju väldigt mycket en fråga om att vi vill ha socialt ansvar bland de som ska bygga. Att de bidrar till att skapa en differentiering, skapa en stadsdel för olika sorters folk med olika stora plånböcker. Och det är egentligen, jag tänker jag släpper det där för jag ska inte stå och prata en massa. Utan vi tar en kort intro bara och sen så går vi rakt på det. Men Karin, du har förstås en idé om hur du tänker styra upp det här. Jag har en idé och jag är moderator. Karin Klingestierna heter jag. Och jag är också glad att se så många medborgare som är och deltar aktivt. Det är ju Älvrummets syfte. Information, inspiration och diskussion. Vi hoppas också att ni ska vara delaktiga som har kommit idag. I allra högsta grad. Så praktikalier, nödutgång där. Och nödutgång den vägen ni kom in också. Toaletterna, där jämte informationen. Ja, och det är ju brännande frågor som vi sysslar med här. Förresten, hur brännande är den här frågan? Älvstaden ett medelklassgetto på en skala, tycker du? Alltså, vi har ju lyckats bygga en del medelklassgetton, i alla fall om man lyssnar på kritikerna. Så det kanske är bra om vi styr om kursen nu så att vi gör en stad som är inkluderande, som är mer integrerad, mindre segregerad. Vi vill ju bygga den där täta, blandade staden. Klart, en blandad stad är en blandning inte bara mellan verksamheter, bostäder och annat som kan finnas i en stad, utan det är en blandning av människor också, förstås. Och våra paneldeltagare ska få en kort introduktion hur de står här och trampar, redo att kasta sig in i en debatt. Jag säger vilka ni har framför er först, sen får var och en ett par minuter till sitt förfogande. Närmast mig står Anna Lundbäck, varmt välkommen, regionchef på halvtid för Hyresgästföreningen. Och den andra halvtiden så är hon uppe i Stockholm och sysslar med framtidsfrågor där. Hyresgästföreningen har väl drygt 500 000 hushåll under sina vingar, va? Drygt 525 000. Där är 36 000, det ser man, det är varje dag så tickar det på det. Och jobbar alltså för att alla ska ha rätt till en god bostad till rimlig kostnad. Därnäst hittar ni Mikael Ekberg, han är regionchef för Riksbyggen här. Riksbyggen,
kooperativt företag som bygger nytt men också förvaltar, faktiskt en av Sveriges allra största förvaltare med bostadsrättsföreningar, kommersiella, offentliga fastighetsägare som sina kunder. Du är också välkommen hit till oss. Sen har vi Charlotte Andersson som är vd för fastighetsägarna GFR här regionalt som har sitt kontor i Göteborg. Fastighetsägarna jobbar då för en väl fungerande fastighetsmarknad och har 17 000 medlemmar. Mestadels fastighetsägare med hyresrätter men också kommersiella lokaler och industrifastigheter och så några bostadsrättsföreningar också i det gänget där. Lena Andersson. Står jämte Björn där, vd för Älvstranden Utveckling. Det är det kommunala bolag då som ska förverkliga Vision Älvstaden och som äger i princip all mark där också. Va? Mycket. Du har ingen mikrofon, men du ska få en. Ska vi ta och börja med dig, Lena? Att du får några minuter att göra ett inlägg i det här Älvstaden medieglasket. Kan vi göra något bättre i så fall? Hur? Vi kan göra jättemycket, men jag vill bara göra ett förtydligande då. Det är ju inte vi ensamma som gör detta, utan vi gör detta tillsammans i staden. Och när det gäller markanvisningen så är det fastighetskontoret och vi som gör detta ihop. Och det har sin grund i att vi har en vision Älvstaden är relativt ny och bolaget har ett nytt ägardirektiv. Så det är väldigt viktigt att få fram detta, att det gör vi i samverkan med staden, så vi är flera om detta. Och vi är ett verktyg för staden att vara en del i detta genomförande. Och vi kan absolut göra jättemycket. Vi inte bara vill, utan vi har en direkt uppmaning, både i visionen och i vårt ägardirektiv, att se till så det här blir någonting annat än det som har varit tidigare. Så vi ser inget annat än att det här är nya vägar som ska prövas, nya metoder som ska tas fram och vi ska bryta ny mark, helt klart. Och det är oerhört viktigt att det här är så stora ytor och det är sådana möjligheter så att staden kan inte släppa detta bara att göra som vi har gjort tidigare, utan vi måste se chansen att bygga en lägga till, addera till staden och vända på det här begreppet på utanförskap till att tänka det är innanförskapets murar som ska rivas. Möjligheten att få nya grupper att komma centralt i staden är en fantastisk möjlighet att bygga tillgång och värde för staden framåt. Tack för det. Vi går vidare här. Då är det Charlottes tur. Branschorganisationen Fastighetsägarna som jag företräder arbetar ju precis som Karin sa för en väl fungerande fastighetsmarknad. Vi har fyra prioriterade områden och två av dem är stadsutveckling och hyresförhandlingarna. Och jag tänkte passa på att ta ett par minuter i anspråk och prata om dem. Frihamnen ska ju bli en del av Göteborgs stads hjärta. Och två av mina kollegor konstaterar i den här boken, precis det som Björn sa tidigare, att det bästa är en tät stadsmiljö och som de skriver, en god blandning av olika typer av människor i olika åldrar. Och det är ingenting som vi bara skriver i vår bok om stadsutveckling, utan det är något som vi arbetar med dagligen i en mängd olika stadsutvecklingsprojekt på våra 9 kontorsorter. Så vi har ju samma bild och samma målbild. Men vi tror inte att det är rätt väg att grannen istället för samhället ska subventionera enskilda resurssvaga individers hyror. Vi tycker att det är samhället som ska subventionera resurssvaga individers hyror. Och vi har haft en väldigt bra dialog. Vi har ju inte alltid samma uppfattning, vi som står här framme, men vi har haft konstruktiva diskussioner och vi har kommit med förslag på hur man skulle kunna lösa det här med bidrag, så att säga. Mm. Och ett förslag som vi har kommit med, det är att pengar från som Älvstranden får in från markförsäljningen skulle gå till en fond så att man kan få kommunala bostadsbidrag och stärka upp det statliga bostadsbidraget som inte har förändrats sedan slutet av 90-talet.
Men vi vill såklart att Frihamnen ska bli ett område där vi får hus av hög kvalitet. Och verkligen blir det där området som vi är riktigt stolta över. Med det sagt tänkte jag gå över till vårt andra prioriterade område, hyresförhandlingar. Och då förhandlar vi hyran i vår region för 140 000 lägenheter ungefär. I Göteborg har vi tillsammans med Hyresgästföreningen en modell för hyresförhandlingarna som heter kvalitetshyra. Om man tittar på läge, standard och förvaltningskvalitet när vi tillsammans förhandlar tusentals lägenheters hyror. Och det är en modell som vi är väldigt stolta över och som vi vill värna om. Vi skulle inte vilja se en helt ny frihamnsmodell där man slår sönder en frihamnsmodell för hyressättningen där man slår sönder den kvalitetshyresmodell vi har idag. Det tror vi skulle vara skadligt. Och nu pratar jag om bruksvärdet och det kanske inte är alla här som jobbar med bruksvärdeshyror dagligen. Och det kan vara svårt att förklara, men den 22 september i Göteborgsposten så förklarade den tidigare chefen för hyresnämnden, Bo Rolfsson, då skrev han några förklarande ord om bruksvärdesystemet. Att bruksvärdet bestäms utan hänsyn till produktionskostnader, driftskostnader och förvaltningskostnader. Kostnader har överhuvudtaget inte någon betydelse. En lägenhets bruksvärde är det värde den anses ha utifrån hyresgästernas allmänna perspektiv. Och det kan vara viktigt att ta med sig, för jag tror vi kommer prata om hyror och bruksvärde en del under debatten. Så blir det. Men det är det lagen säger. Det finns ett undantag och det gäller nyproduktion. Och då kan man under max 15 år ha en högre hyra än bruksvärdet. Sen ska den lägenheten också in i det här bruksvärdesystemet som vi har idag. Och då är grundprincipen att det ska vara samma hyra för likadana lägenheter. Och det vill vi värna om. Hänger ni med? Yes, bra. Tack för det. Då lämnar vi över till Mikael Ekberg. Tack för det. Mikael Ekberg, jag som var presenterad för. Det är jätteroligt att kul att få vara inbjuden till den här debatten. Tycker att Göteborgs centrum, inte minst Frihamnen och andra delar här i Göteborgs centrum kring Älvstaden som är på väg att utvecklas är naturligtvis en otrolig tillgång för Göteborg inför framtiden. Och som naturligtvis ska ta sig vara på. Men det finns också en fråga till tycker jag som är jätteviktig. Och det är, som jag i alla fall känner väldigt, det bor oerhört många unga personer i Göteborg. I genomsnitt i riket så ser man ju att Göteborg i det bemärkelsen är en väldigt ung stad. Och jag tror att det är naturligtvis jätteviktigt att ha nästa generation framför oss när vi funderar på hur den centrala utvecklingen av staden ska ske. Och ha dem lite grann särskilt för ögonen. Jag skulle också vilja säga att jag är inte förvånad att vi står här idag egentligen och diskuterar att under rubriken medelklassgetto. En hel del av er var säkert med i början på 90-talet när bostadspolitiken avvecklades i princip. Och det var ju oavsett majoritet så var man ganska överens om att det där skulle avvecklas och det kostade för mycket för staten och våra skattemedel. Jag ledde själv en framtidsstudie med 15 stycken forskare inför millennieskiftet som skedde här 2000 då. Alla var ganska överens om att under början på 2000-talet så kommer segregationen att öka utifrån ett sånt perspektiv. Det fanns egentligen inget stöd kan man väl säga kring bostadspolitiska visioner eller något liknande. Och vilken roll det skulle spela i en strategisk långsiktig utveckling av Sveriges tillväxt inte minst. Och det är mycket, vi står ju här idag och diskuterar precis så. Tittar vi nu tillbaka på det som sades då så kan vi ju faktiskt se att det är så. Segregationen har ökat under de sista 10 åren. Det fanns en
väldigt stor och stark och bra möjlighet egentligen mellan 2000 och 2010 där vi hade en väldigt kraftfull tillväxt på kanske 4% per år. När man skulle kunna ta en hel del av de resurserna som då fanns att fördela om. Men det används inte på det sättet. I varje fall inte till bostadsfrågor och till stadsutvecklingsfrågor och central karaktär. Så att jag tror att vi ska vara speciellt förvånade över att vi står här. Vad vi sa här också för ett tag sedan, det var att vi är aktiva i Masthuggsområdet och vi gjorde också en studie och tittade på vilka det var som bor i Masthugget och Majorna och kanske Linnéstan och i det området. Vi var lite nyfikna på, för om man frågade folk på stan, vad är det för, vilka områden är liksom upplevs som väldigt positiva i Göteborg och som sköna stadsdelar eller så. Och många nämnde just Majorna och just de här områdena. Vi tittade då på vilka som bor, vilka som fanns och gjorde en kulturgeografisk studie på det. Och där kan man ju se att det är faktiskt alla möjliga olika typer av utbildningsnivåer, inkomstnivåer. Men det finns också lika många arbetslösa socialbidragstagare i det område som det finns i genomsnitt i Göteborg i övrigt. Vad jag vill mena det är att vi måste försöka hitta en målbild och förstå att om vi nu ska utveckla till exempel Frihamnen som ett exempel, så tycker jag att man ska ha med sig en sån bild att det är liksom mångfalden som är viktig att uppnå. Och jag tror att vi som aktörer, Riksbyggen eller andra aktörer som finns med, fastighetsägare och olika slag, att det är klart att vi kan vara med och bidra till det under vissa omständigheter och i ett visst mått då. Och där kan vi säkert åstadkomma en hel del och vi ska ha det som målsättning. Men jag tror också att kommun och stat skulle kunna göra ännu mer för att stödja oss i en sån utveckling. Och vi är beredda att bidra så hoppas vi ju att andra också ska kunna vara med och bidra i det offentliga systemet. Mm. Tack för det. Då Anna, är det din tur? Ja, hej. Är ni med? Ja, men din fråga Karin var ju, kan vi göra någonting annorlunda? Där någonstans startade du för en stund sedan. Och jag tänker att det är klart vi kan. Och vi måste faktiskt göra någonting annorlunda, för att vi kan ju inte fortsätta att bygga en stad där majoriteten inte kan efterfråga det som byggs. Det håller ju bara inte. Och jag tänkte passa på att ta min minut till att berätta om en kompis till mig. Hon har ett av de kanske viktigaste och tuffaste jobben som man kan ha. Hon är förskolelärare och älskar sitt jobb. Hon är ensamstående med tre barn. Hon tjänar 22 000 kronor. Och ni vet, då kan man snabbt räkna om, vad får man ut då i månaden? Ja, en drygt 15 000 kronor va? Så roade mig med att kolla, vad kostar en trea på ungefär 75 kvadrat i Kvillebäcken? En trea är ju ganska lagom om man har tre barn. Själv har jag tre och vi har ytterligare ett rum faktiskt. Den kostar 11 500. Och då är det någonting med ekvationen som inte riktigt stämmer. Om du får ut 15, ska jag betala 11,5. Alltså då haltar det. Och jag tänker, min ambition och Hyresgästföreningens ambition är ju förstås att hon och hemskt många fler personer ska kunna bo i Frihamnen och kunna efterfråga sådana lägenheter. Det är givet för mig. Och därför så tycker jag att det är spännande att politiken och talar om att nej, men nu när vi vill bygga ett sånt här stort område, för det är ju faktiskt väldigt, väldigt, det är en helt ny stadsdel, så har vi ambitionen om att det ska bli en blandad stad, en socialt blandad stad. Och det vill vi vara med och bidra till på alla sätt vi kan. Tack. Där är jag tillbaka. Tack för det. Det var en väldigt fin passning in där jag tänkte vi skulle börja vår diskussion. Björn, första markanvisningen nu. Det är en del av en etapp. Ja. Och det handlar om hur många lägenheter? Kanske 1000 lägenheter och 1000 arbetsplatser i första etappen. Och sen har vi ju fler etapper. Sammanlagt ska vi kanske bygga 1,5 miljon kvadratmeter. Det vill säga 15 000 människor ska bo och 15 000 jobba. Mm. Minst i Frihamnen. Mm. Minst. Ja, men nu börjar vi där. Det är här och nu. Och igår så avslutades det här. Då fick man lämna in ansökan om att vara med. Så avslutades den processen. Men då är det alltså frågan om 1000 lägenheter, 1000 arbetsplatser. En del av den här så kallade jubileumsparken ingår väl i paketet där också. 50% av bostäderna är bostadsrätter. 50% hyresrätter. Stämmer också.
Och 25% av hyresrätterna ska ha en årshyra på 1000 kronor kvadratmeter. Rätt? Mm. Vad blir det då för en lägenhet på 60 kvadrat? Du som har tagit studenten med. 60 kvadrat? Mm. Då är det ju 60 000 om året, eller hur? Ja. Och då är det ju 5 000 i månaden. Mm. Det låter rätt okej, va? Ja. Mm. Det är till och med svårt att fnissa lite när de hör detta. Ja. Alltså, faktiskt. Mm. Alltså så här är det. Ute i nordost, i Bergsjön, Angered, där kostar det 900 kronor ungefär. Mm. Och det finns inga tomma lägenheter i nordost. Nej. Det är kort kö i Jordsten, det är lång kö i Hammarkullen, Bergsjön. Mm. Det är ju så att för den typen av produkt så finns det ju alltid en marknad. Och det finns folk som vill bo så, och det finns folk som bor och trivs i Hammarkullen, Bergsjön, eller de här delarna. Men vi kan inte dela upp stan på det viset så att alla fattiga bor på ett ställe och alla rika bor på ett annat. Nej. Så för då fungerar stan sämre. Men då är frågan då, är det möjligt att bygga? Är det möjligt att äga och förvalta bostäder till det priset? Vill du börja? Jag tror att vi är överens om att det inte går att bygga. Att få kalkylen att gå ihop om hyran ska vara 1000 kronor per kvadratmeter år. Det går inte att få ett enskilt projekt att gå ihop med den hyresnivån. Det tror jag är ostridigt. Mm. Mikael, du som står för de som ska göra det. Vad säger du? Går det? Ja, nej, men det är säkert riktigt. Alltså att om man nu ska en traditionell självkostnad så blir det kanske 1400 eller något sånt där. Kan jag tänka mig lite till. Mm. Så att visst är det krävs någon form av naturligtvis omfördelning av resurser eller kostnader antagligen. Och det måste man, ska man jobba med den typen av frågeställning? Jag tycker att alltså utgångspunkten 5000 kronor i månaden, det vill jag påstå att det klarar de alla flesta faktiskt. I alla fall 75% klarar av att betala 5000 kronor i månaden för ett boende, även om man är nyutbildad och man precis har fått sitt jobb. Nu undantar jag studenterna, det är viktigt att säga, för att det tycker jag tillhör utbildningsväsendet i huvudsak. Det kan vi ta en annan gång. Men principiellt så, och det kan man väl säga, så att det är klart att 5 000 kronor i månaden, det skulle man ju kunna åstadkomma på en väldigt, väldigt liten lägenhet. Och det är ju ungefär det är ju den trenden som går idag. Mm. Alltså, är man ensamstående och man har en lön på 25 000 i månaden och sånt där, så då klarar man av 4-5 000 i månaden på hyran. Och då blir det en liten lägenhet på 20 kvadratmeter eller 25 eller vad det kan vara för någonting. Alltså det är ju den trenden som vi går till nu. Mm. Så det är ju lite frågan, vilken ambition ska vi ha på något sätt på lägenhetsstandard. Mm. Får man vad man betalar för det, eller? Kan inte pressa priserna? Ja, det tror alla aktörer överhuvudtaget. Alla jobbar med att pressa priserna idag. Mm. Så att det tror alla funderar liksom på varje dag hur man ska få ner kostnaderna. Mm. Jag tror, vad jag liksom vill peka på det är ju att problematiken ligger på något sätt i att vi har också någon slags standardkrav som vi har med oss sen kanske 20-30 år tillbaka i tiden. Jag vet själv att man pratar om 25% av en arbetarlön ska gå till en trea på 75 kvadratmeter. Men så ser det liksom inte ut idag. Ja, men är det verkligen lönerna som är problemet? Vi har ju faktiskt Europas högsta byggkostnader i Sverige. Ja, alltså, men det är ju ändå på marginellt. Vi kan vara överens om att principen är ändå så att, och så länge vi inte har ett subventionssystem så hamnar vi där. Vi får inte ner från 1400 till 1000 genom att rationalisera, för det är många som jobbar dagligen med att försöka göra det. Men jag har bara en liten sån här. Ja. Jag skulle vilja protestera mot vad du sa. Ja. Du sa det är Älvstrandsbolagets mark. Ja. Ja, men Älvstrandsbolaget är ett helägt kommunalt bolag. Ja. Så att det är kommunens mark. Det är kommunens mark, det vill säga det är göteborgarnas mark. Det vill säga det är tillgångar som göteborgarna har på banken. Mm. Om vi ska uttrycka det enkelt. Mm. Så det är inte andra hyresgäster som betalar för det, utan det är resurser som staden har som vi använder för detta, kan man säga. Mm. Och på det viset, för det är ju så att markanvisningen går ut till en marknad som får svara. Vad tror jag är rimligt att göra gentemot det här? Och de tänker ju inte förlora pengar på det här. Så det här är en omfördelning där vi använder kommunens resurser till att bygga lägenheter som är billiga. Hur tänkte ni, Lena, då? Vem ska betala?
Ja, vi tänker så här att det här är ju oerhört attraktiv mark mitt i centrala stan och det är mycket mark. Och det är två faktorer som gör att vi kan vara ganska tuffa och säga till marknaden att vi har ambitioner här och vi vill mer än bara få detta byggt. Vi har en ambition som är uttryckt i Vision Älvstaden och då har vi målbilder för detta. Och vi ville vara väldigt tydliga med en målbild som handlar om det här att uppnå socialt blandat boende, var hyresnivåer. Vi vill få människor som klarar av en nivå som inte är den som är normal utan som ligger lägre. För det är nödvändigt, annars får vi inte socialt blandat boende. Vi har inte ställt några krav, utan det här är en målbild som vi har där vi tror att marknaden kommer säga att det här går. Det är vår förhoppning. Och vi har fått in 60 ansökningar. Och det är rekord. Vi har inte haft så många ansökningar någon gång på någon markanvisning, vad vi vet i alla fall. Och det som är väldigt roligt att till de här 60 så är det flera stycken också som har sagt att ja, det här är jätteintressant. Vi är inte med nu, men vi kommer igen sedan. Så att jag skulle vilja säga att intresset är jättestort om man adderar till dem. Så det här är upp till bevis för marknaden. Och vi har gjort en tydlighet med vad vi vill. Och nu får vi se vad som kommer ut av det. Vi vet inte, Charlotte. Det kanske går. Ja. Det kanske går. Det är en hard bargain ni kör där som engelsman säger. Men och det som är väldigt roligt också det är det att det är väldigt många nya namn bland de här ansökningarna. Nya företag som inte har varit på Göteborgsmarknaden tidigare. Så det är, vi har öppnat upp också för nytt blod i det hela. Charlotte har viftat och sen har Anna viftat. Varsågoda. Ja, men där är ju bilden densamma också. Våra medlemmar, och det är både stora medlemmar som Wallenstam och Stena och Vasakronan och så vidare. Alla vill NCC Skanska. Man vill ha attraktiv mark. Göteborg har akut bostadsbrist. Vi saknar en mängd lägenheter. Vi behöver bygga nya kontorslokaler. Så våra medlemmar vill verkligen köpa attraktiv mark, bygga attraktiva bostäder och kontorslokaler. Så där är vi helt överens. Men de här hyresnivåerna, frihamnsexperimentet, det är första gången man gör ett sånt här experiment. Där man då, som du sa, vill sätta hyresnivån till 1000 kronor kvadraten. En trea ska kunna kosta 5000 kronor i månaden för att förskolläraren ska kunna flytta in i något nybyggt också. Där vill man ju, där har diskussionen i alla fall som jag uppfattat om varit att det är ingen som kommer få en markanvisning som bygger på att man enbart ska bygga och hyra ut i 1000 kronor kvadraten. Utan då kan man få ett paket och få det att gå ihop genom att man får en markanvisning kanske för bostadsrätter, kanske för de andra lägenheterna med högre hyra. Och en vision man pratade om var att kanske i samma hus så har man någon som betalar dubbelt så mycket hyra och någon som betalar då halva hyran. Och där går inte det ihop. Det blir inte rimligt och det blir inte rättvist. Och det var det jag menade med att då subventionerar grannen som får betala så dubbelt så hög hyra. Subventionerar ju grannen hyran för den här trerumslägenheten. Och vad händer när förskolläraren träffar den trevliga regionchefen på hyresgästföreningen och lönerna går upp? Ska man bli av, vad händer då? Då är det ju inte rättvist att förskolläraren betalar hälften så mycket som personen högst upp med dubbla hyran som precis har blivit arbetslös. Det blir liksom någon ny variant som vi är rädda och orsakar en hel rad problem och även svarthandel. Anna är mellan här så får jag tillbaka. Jag ser Elin, jag ser handeln. Ja, det är inte lätt. Det här är inte lätt. Nej, det är inte lätt. Och vad som händer är att det ökar ju pressen på alla olika aktörer som finns med. På byggbranschen, precis som du beskriver, där man ju utgår från kämpa med att pressa priserna hela tiden, givetvis, och kvaliteten. Men också för oss som parter som har att ta ansvar för den här modellen. Och du gjorde ett försök att beskriva en ganska komplicerad modell kring hyror och hur det går till. Och det är ju inte politiken som sätter hyror, utan det är en vision om att möta en stad som är till för alla. Och vi sitter i samtal med det nu för att fundera över hur ska vi få in detta i förhandlingssystemet.
Men det ökar ju utmaningen och sätter press på oss, gör det. Men det finns ju också goda exempel på att man kan bygga billigt. Betydligt billigare än vad som åtminstone det där exemplet som jag gav i Kvillebäcken. Sabo har ju kommit fram till ett kombohus där man har gjort allt vad man kan för att pressa. Jag läste i förra veckan om något som heter Snabba hus. Ett samarbete då mellan Svenska Bostäder och Jag vill ha bostad.nu där man har försökt att titta på andra lösningar och innovationer för att hitta det här blandade. Men sen är det också så att kommunen, ni har ju, eller vi då, det känns ju gött. Vi är ju med och äger marken tillsammans. Mm, det är vi. Ja. Där kan man ju också titta på markpriserna naturligtvis. Alltså vad kommer det att kosta? Och jag hoppas också att inte det läggs in allt för mycket andra kostnader. Det är ju inte sällan så att man också lägger in en del infrastruktur. Det ska också bekosta andra saker. Jag gillar jubileumsparken. Men måtte den inte bli en konsekvens att det är hyresgästen som också tar de stora tunga kostnaderna. För att det är då det går på hyrorna. Alltså bolagen har ju inga andra intäkter oftast i alla fall än hyresintäkterna. Och det är viktigt att komma ihåg. Och där finns det ju ganska många verktyg. Sen finns det ju nationella frågor förstås. Vi är helt överens om att det kostar 2000 kronor mer i månaden att bo i hyresrätten i ägt boende. Och det är inte heller rimligt. Så att det är många olika frågor samtidigt. Mm. Vi lägger dem här. Vi tar dem sen, för det handlar ju faktiskt om olika nivåer. Vad kan man göra på kommunal nivå? Vad kan man göra på statlig nivå? Eller borde man kunna göra? Lena, du har viftat och sen har Björn. Det är ju helt klart att det finns ju, vi pratar om den här 100-listan, varför inte detta går. Men det är väldigt viktigt att vi börjar och pratar om den här frågan. Vi kan inte bara skjuta detta framför oss och se att det är bostadsbrist och att vi får områden som är supersegregerade. Det går inte. Vi måste ta oss an det här och jobba med det. Och vi har ju en väldigt bra dialog och ibland är det riktigt laddat på våra möten. Men vi måste börja jobba med detta och det finns lösningar bara vi... Ja, sätter oss ner och liksom verkligen försöker. Men alla de här lagar och så gör man inte och så kan det inte gå till. Då är det väldigt viktigt att ha fokus på att vi når fram i detta. Och det är vi helt övertygade om att vi kan göra. Och sen är det också så att det här är ju den här första markanvisningen, den blir ju väldigt stor, men det är bara 10% av hela området, den här första delen, så att det kommer mycket. Och det här målet är ju på något sätt att få ett, i alla fall balans, helst ett överskott av attraktiva byggrätter så vi får till en marknad på riktigt, för det har vi inte nu. Den lever ju på en bostadsbrist. Mm. Det finns inget incitament för marknaden att ta tag i detta ordentligt. Vi måste skapa en situation så att vi får en marknad som ser till så att den här bostadsbristen omvandlas till press neråt på hyrorna på ett naturligt sätt och inte på ett konstruerat sätt. Men vi måste börja någonstans. Mm. Björn och sen Mikael. Mm. Ja, jag har ju grejer redan kommit på. Jag tycker det är intressant därför att jag tror att vi är alla överens om att nej, det går nog förmodligen inte att bygga till 1000 kronor. Vi är alla överens om att det behövs, den komponenten. Hur man nu omfördelar pengarna. Men problemet är ju i Sverige att vi har ju, om vi ska kliva ett steg tillbaka och fråga sig, hur gör man i Sverige? Vi har inte bara tagit bort subventionerna när vi tog bort det statliga lånesystemet på 90-talet. Utan vi har bara tagit bort dem för hyresrätten. För att avdragsrätten för ägt boende finns fortfarande kvar. Vi slänger 15 miljarder om året på ägt boende. Och det gör ju att det blir en obalans i systemet där hyresrätten är mer utsatt än ägt boende. Så det är det första, att man har ingen jämlikhet mellan systemen, kan vi säga. Det andra är ju givetvis det att det är alltid ett val hur man gör. I Stockholm så jobbar man ju till exempel med Norra Djurgårdsstaden och så här, vi ska pressa sista kronan ur marken här. Och ska vi använda det till att försöka sänka skatterna? Och det är ett annat sätt att jobba. Så det är ett vägval man kan göra. Så att säga. Nu säger vi att vi ska jobba på att bygga faktiskt den bästa staden. Och använda stadens resurser till att bygga den bästa staden. Och det kan betyda mycket. Mm. Men i det här fallet har vi valt att det betyder att vi bygger på ett sätt som gör att fler än en sorts människor kan bo i stadsdelen. Och det tror jag är viktigt. Och det är viktigt också att säga att
att inte tjata hål i huvudet på varandra om billiga bostäder. Utan det är bra bostäder vi måste bygga också. Och bra stad. Alltså det är faktiskt så att ska vi bygga den där bra staden. Det är ungefär som att bygga ett bra hus jämfört med att bygga ett dåligt hus. Bygger du ett dåligt hus så får du göra om taket efter 5 år. Och det blir dyrare i längden. I Frankrike, vi var i Lyon, La Duchère, ungefär så stort som Bergsjön. De hade pumpat in oändliga pengar i detta. Statliga Grand Projet-pengar, regionala pengar, kommunala pengar. För att i Frankrike så börjar bilarna brinna och gatstenarna far genom luften om man inte gör det. Här i vårt kalla nord så händer ju inte det. Så man kan strunta i människorna som bor ute i nordost. Men nu ska vi inte göra det. Utan vi ska säga att staden måste vara till för alla. Och det innebär bostäderna måste vara till för alla. De offentliga rummen måste vara till för alla. Staden måste vara skapad på ett sätt så att det går att leva ett bra liv även om man inte gjorde pengar. Och det är ju det som är satsningen här. Sen exakt hur man gör det. Jag fattar att det är problem när man inte gör likadant som man gjorde förra gången. Det är alltid problem då. Men vi ska ändå säga det att vi kan inte göra samma grej som vi gjorde förra gången när vi bygger staden nu. Vi måste ändra på det. Vi måste göra något nytt. För att annars så springer vi rakt in i bergväggen faktiskt. Mikael, och sen har Charlotte viftat sen Anna. Sen ja, kanske ni kan komma in. Jag tycker det är jätteintressant. Alltså, det här är ju lite grann ett förhållningssätt. På något sätt tror jag när vi jobbar med den här frågan. Alltså, precis som vi ska inte göra som vi gjorde tidigare. Och det är precis vad det handlar om tror jag. Alltså, att någonstans, så är det klart att man skulle önska sig på önskelistan att det finns en slags kommunala och statliga system som stöder en i de här frågorna. Och så. Man kan ju inte heller, man måste på något sätt spela på den spelplan som finns just nu. Och utifrån det fundera liksom, vad kan jag bidra med att försöka bryta just den här, inte minst integrationsfrågan, unga vuxna in i boende, unga vuxna in i jobb på marknaden. Alltså det här känns som är faktiskt vår framtid på något sätt i strategiskt perspektiv. Och då måste man, jag tror det är förhållningssätt på det här sättet att försöka bryta de här frågorna och mönstren och se vad kan jag bidra med för att göra något i det här. Förhoppningsvis skulle det kunna ge ett bra exempel som man kan jobba vidare med och sprida framöver och så. Jag tror det är väldigt viktigt att ha den utgångspunkten. Vi själva kommer, vi har ju i den kooperativa formen så har vi ju ett bekymmer idag med att all nyproduktion har väldigt höga ingångsvärden. Man måste köpa för stora belopp för att ta sig in i en nyproducerad bostadsrätt. Och det är ju inget som varken de kooperativa företagen eller andra önskar sig egentligen. Om man tittar i ett integrationsperspektiv. Vad vi skulle vilja göra här i det här fallet. Vi skulle vilja testa en boendeform i kooperativ hyresrätt. Det har vi skrivit in och bett att få göra. Om vi nu får vara med i framtiden vet jag inte. Någon gång i alla fall kanske vi får någon etapp. Vad vi vill testa i alla fall det är att en kooperativ boendeform där insatsen är så låg som det kanske är 99 000 eller något sånt där. Och sparar man då i ett år så kommer man att kunna få låna motsvarande belopp också så man täcker en sån insats som princip. Där ska man kunna bo då för 5 000 i månaden eller vad det nu är för något som man då ska ha. Det vill vi testa. En sån modell har vi kört in och säger det här skulle vi vilja pröva och se. Vi kommer att visa vad det innebär egentligen för om man vill skala upp en sån modell. Vem är det som då som ska ta en viss kreditrisk inom ett visst belopp nu, ja, på den översta belåningen. Där kommer vi att visa hur mycket pengar det är. Och det är otroligt lite risk egentligen. Men idag har vi inget, det finns inget kreditsystem. Det finns inget system som stöder den typen av aktivitet eller initiativ. Men vi bryr oss inte om det. Vi kommer göra det ändå. Så kommer vi att visa att så här skulle det kunna gå till exempel. Och sen kan man prata med en som ska då ha tillgång till de här lägena. Det kan man diskutera med en kommun om man gör det tillsammans. Eller man nu hanterar den frågan. Det finns ju sätt. Jag tror det är lite viktigt så att ger man sig in i den här typen av frågor och utveckla en projekt. Vad kan man bidra med själv? Försöka bryta de här mönstren och visa på goda exempel. Det tycker jag är viktigt. Ja. Vad säger ni utan att det är förpliktigande? Hissa eller dissa den här formen? Nej, jag tycker det är jättebra. Jag tycker det är hiss. För att det är just det här. Vi måste hitta nya former. Vi måste göra något nytt. Och det är också det att vi kommer inte klaras med de gamla modellerna. För att de är inte tillräckliga. Och vi har ju så att säga skrotat en del av våra möjligheter.
Sverige har ju lagstiftat mot att allmännyttan får bygga subventionerat. Vi har inget socialt bostadsbyggande i Sverige överhuvudtaget. Det finns dåliga exempel på det i Europa, det finns bra exempel. EU har också lagstiftat mot, man säger att bostadssektorn ska vara vara vinstgivande. Man får inte. Men skillnaden mellan EU och Sverige är att alla länder utom Sverige och Lettland har valt att söka och få undantag från den här regeln. De flesta länder i Europa har ett sämre eller bättre system för detta. Som är mer eller mindre transparent, mer eller mindre stigmatiserande. Men man har ett system för det. Alltså man har ett system där faktiskt lägenheter i samma hus kan kosta helt olika beroende på vilket. Och det tycker jag är bra. För då har vi inte det här liksom, där bor de som inte har råd. Så det tycker jag är bra. Jag tror att du ger ännu mer ut till Charlotte som hon vill svara. Ja, nu får hon. Ja, varsågod. Och sen är det Anna. Sen skulle jag gärna vilja skicka ut David. Vi löper glatt med mikrofon här sen efter Anna. Då. Mm. Nej, men vad bra att vi inte ska tjata hål i huvudet på varandra om billiga bostäder. Utan att vi ska bygga bra bostäder, som du sa. Med hög kvalitet som kan stå i 100 år. Och låt oss pröva nya sätt. Och inte göra som vi alltid har gjort. Testa att ha ett kommunalt bostadsbidrag, att ha en fond och stödja individer. Men testa inte att låsa hyresnivån på en enskild lägenhet i 15 år. Så att förskolläraren som bor där, när hon träffar någon och får en högre inkomst, har kvar lägenheten eller måste lämna den och har den hyran. Medan någon som betalar dubbla hyran då i samma hus får lämna sin bostad när han blir arbetslös. Det systemet tror jag kommer leda till svarthandel. Det blir ju en peng på det här kontraktet. För det är ju inte bruksvärdet. En trea för 5 000 kronor i månaden. Det kan man sälja för mycket pengar och det säljs redan i Stockholm. Jag vill också säga att de gör ju någonting rätt i Stockholm. För i Sundbyberg, i Stockholm, i förorterna så är byggtakten dubbelt så hög som i Göteborg. Det byggs dubbelt så mycket per capita som det gör här. Vi måste få tillgång till mer mark, fler byggrätter. Vi vill bygga mer, det måste bli högre tempo. Vi har en akut bostadsbrist. Och det sista jag vill säga är att problemet är inte att människor med höga inkomster bor kvar i Göteborg. Utan vi har en nettoutflyttning från Göteborg. Av människor som tjänar mer än 200 000 kronor per år. Så de som tjänar mer än 200 000 kronor per år, där är det en nettoutflyttning. Sen växer Göteborg, men det beror inte på att vi har ett problem att för många med höga inkomster väljer att bo kvar. Anna? Ja, jag tänker att det gäller ju att vi klart ska ha goda bostäder med bra kvalitet. Det är givet att Sverige ska vara känt för det. Men det handlar om att experimentera och få fram tipptopp lyxlägenheterna även på hyresrättssidan, men också att få fram och orka jobba med nivåer på den lägre skalan, för att vi är ju mycket bättre på att jobba med den övre skalan än på den lägre. Sen tycker jag det var gott att du sa, Björn, om allmännyttan. Vi kanske har glömt bort dem lite grann, för att allmännyttan har ju trots allt ett överordnat intresse, nämligen att ha ett allmännyttigt intresse för göteborgarna. Vi har ju en stor allmännytta här. Och det är inte vinstintresset som är överordnat, utan det handlar om det allmännyttiga syftet. Och de har ju stora muskler. Kom igen bara, tänker jag. Och bygg, gör något bra. Det sista jag ville säga var bara att socialt blandat boende, det handlar ju mycket om husen. Vi pratar ju om husen, men det är ju människorna som bor i husen som är hela grejen. Och man möts ju inte nödvändigtvis bara för att man bor i samma område. Så jag vill verkligen skicka med också att man inte glömmer av de här lokalerna som ska höra till ett bostadsområde. När jag åker hem till där jag bor så åker jag förbi Kviberg där det har byggts av lite olika aktörer, och det är fina lägenheter. Det går inte att säga något annat än att lägenheterna är fina, men det är dött. Det är dött när jag åker på morgonen, det är dött när jag kommer hem på eftermiddagen och det är definitivt dött när jag springer på kvällen där. Och varför är det det? Därför finns inte en lokal i sikte. Det finns inte en föreningslokal, ingen replokal, ingen cool konstlokal och definitivt ingen ölpub. Alltså det behövs lite ställen där man samlas och möts, så det
Det behövs vara med om man ska ha ett socialt blandat boende. Det tror jag. Jo, men det är med, va? Det är det jag menar också, att bostäderna har vi ofta ganska hög standard på, men staden vi bygger har vi väldigt låg standard på i Göteborg. Och Kviberg är ju ett sånt exempel. Alltså, asfaltremsor, bullervallar, ingenting som liknar stad överhuvudtaget. Inga aktiva bottenvåningar, inga levande stråk. Total jävla kollaps faktiskt. Men fina lägenheter. Och det, sen vill jag bara ett kort replik på Stockholm och deras dubbla byggtakt. Ja, de bygger dubbelt så mycket per capita. Men de ökar mer än dubbelt så mycket per capita. Så de är ungefär lika bra, eller låt oss säga dåliga, på att bygga ikapp bostadsbristen som vi, fast på en högre nivå. Så där är vi. Storstäderna fixar inte det här generellt. Nej, och frågan är om man kan bygga ikapp bostadsbristen också. Det är ju en annan diskussion. Nej, det är en annan diskussion, men vi går åt andra hållet. Det har gått åt andra hållet sedan 90-talet i storstäderna i Sverige. Någon som vill komma med ett inlägg? Någon fråga? Så har vi mikrofonen här. Vifta så springer David. Ingen? Ni köper detta rakt av? Där är en, ja. Ingen härligt. Tycker någonting. Ja. Får ni gärna presentera er också när ni ställer frågan. Så blir vi glada. Ja, hej, jag heter Aino Trossell och jag bor vid Hjalmar Brantingsplatsen i det här hipsterområdet, Forslinsfabriken. Jag är en hipster. Jag är en klassresenär och jag är naturligtvis väldigt privilegierad. Och jag har hela Frihamnen framför mig dagligen och har haft anledning att sitta där och filosofera över vad som ska hända. Det är ju fantastiskt. Det ska bli jätteroligt att följa det här och jag är säker på att det blir ett väldigt fint område. Det är ingen tvekan om det. Men icke förty. Vi är ju alla människor, ni också, och de som har gjort planerna för det här. Och det finns ju all anledning att ta det lite piano och tänka efter, inte rusa på samtidigt, så måste ju det här hända. Till exempel, jämfört med Stockholm nu då. Stockholm skulle aldrig fylla igen Klara sjö. Men här finns det ett förslag om att man ska fylla igen Lumbyhamnen. En vacker vattenspegel ska bara försvinna, för gott även för kommande generationer. Och det tycker jag är lite problematiskt. Jag tycker snarare att man i så fall, om man nu måste fylla igen, för det är väl, dels är det väl markpriserna antar jag, och sen är det väl det här, jag har ju hört också argumentet att man måste binda ihop det här. Vilket jag tänker att det kan man lätt göra på andra sätt än att fylla igen. Och då tycker jag snarare att den yttersta bassängen vore mer lämpad för att den ligger... Ja, jag vet inte. Jag kan inte det här, men jag bara reflekterar som lekman eller en lekvinna kanske. Alltså, det kanske lite grann avlägsnar sig från dagens ämne, men här bor Aino. Här har vi Frihamnen. Nej, vår bedömning har ju varit att det är för stora bassänger. Det är 120 meter tvärs över vattnet. Det ger inte den sammanhållna bra staden som vi vill ha. Så vi smalnar av en del av bassängerna. Vi tar bort den innersta. Ja, den blir helt borta. Men den byggdes ju på 1920-talet och fullständigt ramponerade den ganska fina stadsplan som man hade då. Där man med 1873 års bro bredvid operan där och en fortsättning på avenyn kan vi säga med en kanal bredvid som var byggd och allting. Skulle bygga Hisingsstaden. Sen kom det nya tider. Man sa nej, nej, nej. De gamla planerna är inget värda. Nu bygger vi en frihamn här istället. Så man rev allt det där och började om. Så vattenkanten i Göteborg har ständigt förändrats. Det är lite linjes på linjen faktiskt. Om vi snabbspolar det. Så det är så att förändring sker och vi gör de beslut som vi tror är bäst just nu. Och sen håller ju givetvis inte alla med. Men jag tror ändå att vi har en ganska bra stadsplan för Frihamnen nu. Med den här jubileumsparken som vi ska gå ut med en tävling på nu som är på 10 hektar. En riktig stadspark. Göteborgs första stadspark vid vattnet. Får jag fortsätta? Men, ja, absolut. Jag säger bara knönaten som bor i Kvillebäcken. Kvillebäckens utlopp måste ju ändras tack vare att man fyller igen Lumbyhamnen. Det är...
en synpunkt man kan ha. Jag tycker fortfarande det är synd, och jag tror som sagt var att jag tror det förfular området. Jag tänker också att man får använda sin fantasi. Varför inte ha flytande bostäder till exempel? Broar naturligtvis. Jo, men det har vi ju här. De här svarta fyrkanterna i vattnet där är flytande bostäder. Så att vi jobbar med allting, men vi är medvetna om att inte alla kommer att hålla med oss. Absolut. Det har vi fått erfara. Får jag säga en sista sak också? Jag ska inte prata hela tiden. Jag har bara en sista synpunkt. Jag tyckte det var bra det här också att ni sa att bara bo liksom. Alltså som ni tar Kviberg som exempel. Bara bo, hur fint man än bor. Det är ju värdelöst om det är helt dött, om ingenting händer, om inte det finns ett levande liv i stadsdelen. Och jag har skickat en skrivelse faktiskt till Björn och även till Lena, tror jag, som jag till och med försökte muta dig på något sätt, men du har inte svarat. En skrivelse som heter helt enkelt Tidevarvet, där jag lägger, precis bara som privatperson, har en idé om att man borde bygga ett arkitektoniskt mästerverk, mycket vackrare och finare än Vasamuseet, i Frihamnen. Och det skulle vara ett varvsmuseum alltså, som skulle heta Tidevarvet och som skulle slå Vasamuseet med hästlängder vad det gällde upplevelse och att ligga i framkant vad det gäller hur det är utformat. Absolut inte ett museum med monterar och gå runt och titta och läsa, utan någonting mycket, mycket mer och stort och vackert. Och det skulle vara utformat kanske som ett fartyg som ligger i en av hamnbassängerna, kanske halvt uppdragen på en stapel. Och där skulle man kunna vara alltså en hel dag. Jag tänker mig Vasamuseet, det är byggt kring en båt som inte ens kunde flyta. Och det är en publiksuccé. Vad skulle inte vi kunna bjuda på här i Göteborg med allt vad som har åstadkommits under alla år på varven här i Göteborg? Tack för mig. Tack, Aino. Fina idéer. Absolut. Verkligen. Ja, vi har konsumerat. Jag har svarat dig. Det har jag gjort, absolut. Ni har redan en ongoing discussion där. Ja, vi har en diskussion igång, det har vi. Var det någon mer som vill fråga? Ja. Och det är klart att vi engagerar oss i hur detta kommer att se ut. Men vad jag förstår på det här ändå, så ser du ändå med tillförsikt fram emot den här utvecklingen. I stort sett, ja. Yes, varsågod. Tack så mycket. Mats heter jag och jag jobbar just med föreningsfrågor och utveckla framförallt då föreningslivet i bostadsrättsföreningar. Jag blir ju jättefascinerad när jag hör talas om det här och har läst lite grann, och jag jobbar på Riksbyggen också kanske ska jag säga. Så jag är ju lite part i målet, för jag hoppas att vi ska få bygga så småningom här. Men det är också som så att när jag står här så läser jag då Vårt liv mellan husen, och jag är inte alls motståndare till att vi ska ha ett jättevarv eller någonting annat det som syns. Men det jag tycker är det viktiga, det är ju hur ska vardagslivet fungera? Vad ska vi göra för att livet mellan husen just ska bli ett liv mellan husen? Och jag skulle vilja höra lite mer om det. Vi måste ju också vara medvetna om att ha lokaler i bottenvåningen kostar ju lite pengar. Och jag har sett många stadsdelar där man får livet mellan husen att fungera helt naturligt. Alltså givetvis behövs det någon lokal eller kanske något litet ölschabb eller något litet alkoholfritt ställe där man kan träffas på. Men jag tror att det spontana mötet, utformningen av det här, det är A och O om man ska lyckas. Mm. Och då hamnar vi här igen vid det som är kärna, det vill säga social hållbarhet. Hur bygger vi för det där alla kan mötas? Tankar? Lena? Det är ju jätteviktiga frågor, och där är det ju så att vi har redan börjat. Det händer ju saker redan nu i Frihamnen med, ni kanske har sett att det är en bastu som anlände här i veckan. Det finns en rollderbybana. Allt detta är för att vi ska börja och vara där, att det ska vara det här sociala livet, att det ska vara mötesplats, och det är jätteviktigt. Sen när det gäller strukturen så är ju det den stora, stora utmaningen, och som vi har efterfrågat i den här markanvisningen nu. Det här finmaskigheten och det här blandade, och det innefattar även lokalerna, alltså det som är på gatuplan. Och så även de delarna och de aktörerna som håller på med detta har varit med och sökt nu markanvisning. Och då gäller det ju att vi får ihop detta, för det ska vara tät blandad stad. Det har vi inte gjort på detta sättet tidigare, så vi måste hitta nya modeller och jobba i tredimensionella fastighetsbildningar.
Och det är ju det arbetet nu som vi ska ta tag i och börja med tillsammans. Och det tror jag vi måste förklara vad det är, för det är ett begrepp som kommer upp oftare och oftare. Vad är det, tredimensionella fastighetsbildningar? Några vet, jag vet om det, men det jag visste inte för att kolla en fastighet som om man tänker att man lägger liksom pannkaka på pannkaka på pannkaka, så är det liksom en pannkaka i en fastighet och så ligger de på varandra. Så det är fastigheter i luften då, kan man säga. Så garage, om man har ett garage så kan det vara en fastighet, och så har man lokalerna så är det en fastighet, och så är det kontor ovanför en fastighet, och så bostäder ovanför. Vad är fördelen? Blandning, tätt. Ja. Jo, alltså den stora fördelen är ju det att vi gör inte samma misstag som vi har gjort med Älvstranden. Mm. Först så bygger vi en fin stad med många vackra hus, några fula också, många vackra hus med stora kvaliteter. Och sen så lägger vi handen på en parkeringsplats utanför. Och som om inte det var nog så gör vi om samma misstag och lägger återigen handen utanför på en parkeringsplats. Är det där vad det är? Så att det gör ju att vi utarmar staden och vi skapar ett bilberoende mönster. För att det är en parkeringsplats där. Det är klart man ska köra bil dit, eller hur? Och då, där är ju den andra. Och då... Då måste man säga att om man då gör en 3D-bildning, det innebär att en stor ägare som är van vid att hantera butiker och lokaler kan äga bottenvåningarna i ett helt kvarter eller flera kvarter och förvalta dem på ett sätt som är vettigt. Samtidigt som en bostadsförvaltare kan äga resten ovanpå. Mm. Eller en bostadsrättsförening eller vad det nu är. Mm. Det är det som är finessen med det. För att bostadsrättsföreningar eller hyreshusutvecklare säger nej, det går inte att ha bottenvåningar med butiker, det får inte vi ihop i vår affär. Det är så det fungerar. Så att rent administrativt så kan vi göra någonting där vi klarar detta helt enkelt. Men Mikael och sen Charlotte. Ja, frågan var ju, jag tror i och för sig inte att 3D-bildning är det enda som löser social hållbarhet. Nej, det tror inte jag. Men alltså man, det är väl ett verktyg liksom att skapa en levande gatumiljö, och det är naturligtvis jätteviktigt, precis som påpekades här, vårt liv mellan husen. Men om man, just det här med social hållbarhet, det är ju någonting som på något sätt man använder det här begreppet och ganska vidlyftigt enligt min mening då. Jag tycker att social hållbarhet på något sätt, det är något som måste definieras för just den situation eller plats som man själv är i, eller som man är tillsammans med andra i sitt närområde, eller om det är i någon situation av något slag. Och det tycker jag är oerhört viktigt att försöka definiera även i frihamnsområdet och då hur man ska göra med det. Och det, jag tycker egentligen det finns två perspektiv i det som är väldigt viktigt. Och det ena är naturligtvis att man ska uppnå goda välfärdsmål av olika slag. Och naturligtvis det ska vara trevligt att bo och det är bra. Och det är många grupper som ska kunna vara där och så. Men det är också så att det är en pågående, på något sätt en pågående process. Den förändras ju hela tiden, sociala hållbarheten. Och då skulle jag vilja lyfta fram och säga så här, att i samband med genomförandet av frihamnen eller vilket område som helst, fundera liksom på vilken social hållbarhetsdimension man kan åstadkomma genom själva genomförandeprocessen. Det är ju oerhört många människor som kommer liksom att delta och vara aktiva och fundera liksom på saker och ting, och bara det i sig är ju och verkligen att den verkligen är inkluderande i genomförandefasen. Jag kommer här nu med en idé. Ja. Ja, jag tycker att man skulle lägga egentligen någon form av social hållbarhetsgymnasieskola här i Frihamnen under genomförandeskedet. För anläggningsarbetare, för byggarbetare, informatörer eller vad det nu är för någonting. Liksom, så, alltså man får också praktik och man kan vara med och delta i genomförandet av det här området. Är inte det en bra idé? Absolut. Genialt nästan, va? Vad säger ni? Ja, det är Charlotte. Jag antecknar era goda idéer här. Det biter lite listan upp. Det kommer säkert fler. Mm. Nej, men för att få ett liv mellan husen, då behövs det ju människor. Och det behövs många människor. Så hoppas att staden nu låter fastighetsföretagen ha vad vi kallar en hög exploateringsgrad när man bygger. Så att vi får bygga tätt och får en möjlighet att ha många människor som kan finnas mellan husen. Absolut. Det finns inget tak, utan så länge vi kan säkerställa kvaliteterna så finns det inget tak på exploateringen.
Utan det har vi gemensam syn. Det är människorna som gör det livet mellan husen. Så det är en jätteviktig fråga för oss. Och vi ska ju börja, det första vi börjar med, det är ju, eller det pågår redan nu, vi tittar på mobilitet, alltså rörelsemönster i hela Frihamnen. Och nästa steg efter det är handelsfrågor, för rörelse och handel, det är ju det som är staden bygger på det. Och därefter så kommer bostäder och kontor. Och det är ofta omvänt vad man har gjort tidigare, då börjar man med bostäder, eventuellt kontor, och sen hoppas man på att det blir lite handel och lite trevligt mellan husen. Då har ni räknat upp några åtgärder som skulle kunna bidra till att vi skapar en blandad stad, en socialt blandad och hållbar stad här. Det var det här med 3D-fastigheter, det var det med en fond. Så att staden säljer av mark och lägger i en fond som sen kan subventionera. Får man göra så? Måste ju tänka nytt. Ja, får man det? Får man det? Jo, det kan man säkert göra, men vi tycker inte att det ger incitament för marknaden att ta tag i problemet att kostnadsutvecklingen i nyproduktion har en avvikande kurva jämfört med andra kostnader i andra branscher. Och så hade vi detta med skolan, eller utbildningen, hade vi också. Vad mer kan vi göra? För som du säger, Björn, föreningslokaler var det också. Ja. En sammanhängande stad. Det är ju, Göteborg är ju barriärernas stad. Det finns naturliga barriärer, vi har byggt barriärer. London har 12 broar på samma sträcka som vi har 2. Va? Det är oerhört viktigt. Kan vi få staden att hänga samman, inte bara av tillräckligt mycket människor, men att de ska kunna röra sig på ett tryggt och intressant vis genom staden. Jag är också nu intresserad av hur det ska bekostas. Är det någon som vill säga något ändå? Anna? Ja, ta det. Ja. Men hur ska vi få gungor och karusellmodellen att funka? För det måste vi. Då var det Anna och vinkat först. Så jag ser Björn hoppa där borta. Så jag kom till det sen. Ja, dock så vinkade jag på en annan fråga. Ja, det är det okej? Okay, jajamän. Ja, ja. Jag är dock flexibel så jag kan försöka svara på båda. Men du nämnde Charlotte här med experimentverkstad. Och jag tänker så här. Ja, men det låter ganska lustfyllt för mig. Jag vet inte hur ni känner, men Göteborg är ju lite nedkört i skorna ibland. Va? Vi är på väg upp. Vi är på väg upp, ja. Men precis, tänk om då Frihamnen kunde bli inte bara ett gott exempel för en sammanhållande stad, utan för Sverige i stort. På riktigt, liksom. Man kan tänka sig så här, ja men löser Frihamnen frågan om segregation? Kan man verkligen bygga bort segregation? Ja, men förvisso kan man nog det. Det är klart det är fler frågor, det handlar om för inte bara bostäder, det är klart det är skola, det är fördelningspolitik och en mängd olika saker som krävs för att man ska få ett mer integrerat samhälle. Men bostäder är en viktig del av det. Och då står vi inför en sån där jätteutmaning med så många nya bostäder som ska byggas. Tänk om vi gjorde det nu riktigt bra, ansträngde oss allt vi kunde för att få till den stadsdelen. Och det var det som Göteborg blev kända för. Fasen vad gott det hade varit. Det står här att det ska vara en testarena för sociala hållbarhetsfrågor i den här marknaden. Det är tanken. Och en testarena, då får man faktiskt testa grejer. Björn och sen tror jag Lena. Ja, Björn och sen. Ja. Men jag vill bara säga det att vi ska ta oss i kragen och inte köra det här nedkörda i skorna snacket. För att Göteborg är inte ett dugg med när jag kört i skolan i vilken stad som helst. Alla städer har problem. Malmö har jätteproblem. Men fan vad de kan snacka om det bra de gör, va? Och här är vi lite sådana skrapa med foten och ja, Göteborg är inte så märkvärd. Och det tror jag kommer en lång tradition av det här att vi ska inte sticka ut. Vi ska vara sådär lagom. Och bygger vi en opera ska den vara billig och inte bra. Liksom. Alltså, allt det här. Oj, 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 oj. Kom upp på det här träsket. Liksom. Kom upp på det här träsket nu, Göteborg. För att det funkar inte. Vi är bra redan. Ska vi bli bättre? Och vi behöver inte fundera på detta om det här ska vara en testarena, för det är beslutat. Ja. Det är beslutat i kommunfullmäktige genom Vision Älvstaden. Det här är en testarena och vårt ägardirektiv säger att vi ska testa och vi ska hitta nya vägar och vi ska ta risker. Så att vi är redan där. Vi är igång. Det är en enda stor teststudio. Charlotte, kan man inte tänka sig då att pröva den här okonventionella hyressättningsmodellen? Med olika priser. Bara för att det är ett testställe. Jo, absolut. Om man vill ha ökad svarthandel och orättvisor i hyressättningen, då ställer jag mig bakom det. Jag har skrivit en bok om lägenhetsbyten och andrahandsuthyrning och tittat väldigt noga på vad som händer när hyrorna ligger under bruksvärdet.
Och då får man svarthandel och otillåten andrahandsuthyrning. Absolut. Mm. Men jag tror... det finns ni får dela mycket, den micken hur det nu ska mycket gå, men mindre grad i Göteborg faktiskt än vad det finns i Stockholm. För i Göteborg har vi kvalitetshyresmodellen där man har jobbat mer med bruksvärdesfaktorerna än vad man har i Stockholm. Så i Stockholm är den svarta marknaden oerhört mycket större än i Göteborg, och det är vi stolta över. Men alltså, vi måste ju våga testa nytt. Jag och tror Lena det... kan ju styra vilka som får den här markanvisningen. Att de jobbar med rätt incitament och rätt kvalitet, och att de har pressat kostnader och bygger med hög kvalitet så mycket som möjligt. Så du kan ju välja dem som bygger rätt utan att sätta hyrorna under bruksvärdet. Så du kan ju verkligen välja de av våra medlemmar som är seriösa och kompetenta och skickliga och erfarna. Utan att och ändå köpa vårt förslag med en kommunal bostadsfond. Mm. Björn, och sen, du var det va? Ja. Nej, ta Lena först. Då sa du tidigare förut att när det gäller nyproduktion, då finns det ju möjlighet att sätta en högre hyra. Och då har vi sagt så här, det står ingenstans att vi inte kan sätta en lägre hyra vid nyproduktion. Det finns inget som motsäger det, varför inte? Ja, ni får dela på micken. Jag tar den om ni inte sköter. Och där har ju våra jurister olika tolkningar. Vi tycker inte att det stämmer överens med den hyreslagstiftningen vi har. Men det får man ju pröva. Mm. Och vi tycker ju att hyreslagstiftningen är ju ingen naturlag. Mm. Vad tycker Anna om hyreslagstiftningen? Nu hettar det till. Ja, men det är vi har ju inte heller fri marknadshyror. Alltså 25% på toppen, det var väl fritt. Det har vi ju inte heller. Låt oss komma ihåg det. Vi har ju faktiskt ett system som jag tycker också fungerar väl. Men vi vill ju också testa idén om det här svåra ordet presumtionshyror. Som ju handlar om att man då kan i nyproduktion bestämma hyran högre än bruksvärdet. Och där vi också samtalat om att testa det på de låga nivåerna. Alltså att ta undan de som då blir väldigt låga utifrån det här bruksvärdesystemet. Ja, men visst, det har vi tittat på och föreslagit i ett antal tillfällen. Mikael? Det är lite intressant, men här står man mitt emellan fastighetsägarföreningen och hyresgästföreningens debatt. Det är rätt gott att ha bostadsrätt just nu, kan jag säga. Nej, men alltså lite på allvar, vad jag tycker det är, kan jag känna lite grann så här att det är lite inlåst på något sätt i den här diskussionen om just hyrorna. Jag var själv med för rätt många år sedan och fick dispens från regeringen och startade de första kooperativa hyresrätterna för äldreboende i landet. Sen blev en lagstiftning efter 10 år som permanentades. Alltså, och pantbrev fanns ju heller inte innan de var uppfunna. Liksom, va? Alltså, på något sätt så tycker jag lite att det borde ju på något sätt också finnas mellan er två parter framför allt. Alltså, försöka sätta sig ner och fundera på, är det möjligt att göra någon ny modell kring just frihamnen som ett exempel? Eller som att testa för att se, jag använder som testarena och försöka diskutera den frågan. Alltså, lite så kan jag känna ibland att man också behöver bryta de frågorna på det sättet. Det är inte omöjligt. Alltså, den som tror att det är helt omöjligt att förändra någon regelverk eller få någon form av dispens regeringsmässigt för att göra så. Det är fullt möjligt om man bara vill och man tycker att det är tillräckligt intressant att jobba med frågan. Jag tror att det är de incitamenten som man ibland saknar, kan jag känna. Nu är det mycket vift här på alla håll. Det var lite vackert här en stund, tyckte jag. Du stod emellan. Anna får replik och sen har vi publikspel efter det. Det var där och sen där. Först Anna. Ja, men tillbaka till, det var egentligen inte en fråga utan kändes mer som ett påstående. Att vi inte samtalar, och jag vill nog ändå påstå att du har fel. Därför att vi gör det. Vi samtalar ganska intensivt om att försöka med det nuvarande systemet ändå att möta den visionen som finns. På ett riktigt ansvarsfullt sätt, och Hyresgästföreningen kommer göra det vi kan för att möta den visionen. Så det vill jag nog ändå säga. Ja. Ja, men det får räcka så. Ja, det kommer säkert tillbaka. Varsågod.
Ja, mitt namn är Arne Persson och jag är med i Medborgarkraften och staden vi vill ha. Och bland annat det här innovationslabbet ute på Lindholmen där vi just diskuterar om såna här frågor och håller på med en särskild metod som heter loopmetoden. Vi ska försöka få fram olika sätt att få billiga lägenheter. Och en idé som jag har haft i många år och som har tillämpat då att Heden skulle kunna utvecklas på det här viset. Men det tycks inte vara så intressant för det, men det har flyttat över det till Frihamnen istället. Och det är att svagheten i Göteborg, alltså Göteborg är väldigt stolta över sina Science Park, men de fungerar inte riktigt. Det finns något som saknas där och det är medborgardeltagandet. Och om medborgarna kommer med också så kan man få en holistisk Science Park där man ser helheten. Och här i Frihamnen så kan det bli som roten i, eller om man ser en stad som ett träd och om man ser det platt och som arkitekterna ritar ett träd på det viset, så ser man i centrum då Frihamnen. Och att där ska hela staden kunna speglas och att man då har fullt med experiment och diskussioner både ut mot stadsdelarna och mot akademin och mot det offentliga. Och det arbetar jag vidare på och försöker få de idéerna genomförda. Spännande, det är också den här testarena. Charlotte hade en replik där. Det låter jättespännande. Det du inledde med att säga om Heden, vi måste ju hålla med. Det hade varit jätteroligt om Heden bebyggdes också, om vi fick bostäder kring Skansen Kronan. Det är ju alltid svårt att bygga ett helt område på en gång. Det var svårt när miljonprogrammen uppfördes. Det kommer vara svårt nu att bygga allting nytt samtidigt. Om man läser den här boken om stadsutveckling så ser man att de populäraste stadsdelarna, det är de som har fått växa fram under en lång tid. Och att framgångsreceptet är att staden ska växa inifrån och ut. Men med det sagt så får vi göra vårt allra, allra, allra bästa med Frihamnen. Men det är en utmaning. Ja, och det är inte det enda stället vi håller på. Bara kort replik på Heden. Ja, vi ska bebygga Heden men även behålla det som är kvaliteten med Heden. Det är vårt uppdrag politiskt. Skanstorget, ja, där har vi en plan på gång. Jag skulle egentligen bara vilja ta en liten kort replik på det du säger där. För jag inser att det finns alla de här problemen och farorna. Svartmarknad och allt det här. Men vi kan benchmarka mot andra länder som gör det här och har gjort det länge så att säga. Och vi kan ta de bra exemplen och förkasta de dåliga. Så det är ingen sorts raketvetenskap det här. Utan det är någonting som görs i huvuddelen av Europa. Och inte i Sverige, inte i Lettland, men i de andra länderna. Så där kan vi lära oss och ta till oss och göra någonting som är bra då, utifrån vad vi lär oss av det. För det är ju så att ja, om vi lämnar det helt åt sitt öde utan reglering, då kan detta inträffa. Men det ska vi inte göra förstås. Nej, det ska vi inte. Varsågod. Och sen där. Hasse Johansson heter jag. Jag sysslar lite grann med stadsutveckling emellanåt. Frihamnen, första markanvisningen, det handlar om 1000 lägenheter. Ungefär 500 av dem ska vara hyresrätter. Och det här kravet på en 1000 kronors prissättning per kvadratmeter handlar om 25% av hyresrätterna. Det är alltså 125 lägenheter vi pratar om i första delen av den här debatten. De andra 875 lägenheterna. Mikael kom med en kommentar från bostadsrättssidan i din idé kring de kooperativa hyresrätterna. Det kunde vara intressant att höra panelen ta upp och prata lite grann kring just vad man kan göra med alla de andra bostäderna som också ska ut och ingå i Frihamnen. Det finns säkert en hel del ansträngningar man kan göra där också utöver att pressa priser för en liten del av hela den här bostadsproduktionen. Jo, jag kan väl bara kort börja med att säga ja, men självklart ska vi göra det. Självklart ska vi ha byggemenskap och självklart ska vi ha kooperativ hyresrätt.
Alltså en verktygslåda ska innehålla många verktyg för att man ska kunna göra jobbet. Men det är liksom lite grann kan jag tycka att det här blir ändå viktigt för att det är 125 lägenheter, men det är 1250 lägenheter eller det är 1500, 2000 lägenheter när vi byggt hela Frihamnen. Och det gör skillnad då också som ett verktyg bland de andra. Men om man säger nej, skiftnyckel ska vi inte använda för det har vi aldrig gjort för och man kan slinta och slå sig. Då, det är då man sätter stopp för utvecklingen kan vi säga. Mm. Och vi har satt tidsperspektivet som vi ser det är ju 10 år. Då kan man se den här verktygslådan. Alltså det här är jättearbete och hitta alla de här verktygen och det kommer vara flera olika sorters. Och vi måste ju en lärande process och vi måste ju hitta flera olika modeller. Nu har vi börjat med hyresrätter men det gäller ju bostadsrätt och det gäller kontor och det gäller handel och det är ständigt pågående. Det är inte bara en sak men vi måste börja med någonting som vi hanterbart i första delen och då valde vi hyresrätt. Charlotte? Vi skulle jättegärna vilja att staden vågade för de här första nya lägenheterna testa ett helt nytt kommunalt bostadsbidrag. Det hade vi tyckt var spännande, men du har ju helt rätt i att det är väldigt många fler bostäder än så och arbetsplatser som ska byggas. Och vi har medlemmar med en fantastiskt lång erfarenhet och kunskap och med idéer och visioner och en enorm vilja att bygga nytt. Så jag hoppas också att man från politikens sida inte är för klåfingrig utan och inte går in med allt för många detaljer i detaljplanen utan låter den här kraften få komma fram och låta olika fastighetsföretag bygga på lite olika sätt och inte gå in och detaljreglera för mycket från stadens sida. Det är ju en speciell modell här, Lena. Varsågod för mycket där. För att ni har börjat med markanvisning och sen går ni till detaljplan. Det är lite ovanlig ordning va? Det är väl önskvärt för att det är oerhört viktigt att vi får med all den här kunskapen och så tidigt i detaljplanarbetet. Och det är också väldigt, där är vi helt överens. Ska vi kunna ha en takt i detta och kunna jobba öppet med dialog och låta oss påverkas och kunna ta fram den här kreativiteten så kan vi inte ha den sortens detaljplaner som är allt för detaljerade. Det går inte. Utan största möjliga öppenhet i de här detaljplanerna. Minsta möjliga regleringar. För att annars kan vi inte ha det här samtalet och dialogen och påverkansmöjligheterna längs med vägen. För omvärlden förändras och det kommer nya krav och marknader och allting och vi kan inte förutse allt detta och vi kan inte låsa upp det på en detaljplan som är allt för hårt styrd. Det går inte. Då kommer vi inte lyckas med detta här. Och vi kommer inte lyckas ha den här takten och den kvaliteten. Nej, man kan ju egentligen inte bygga den bra staden i detaljplanebestämmelser. Man måste bygga den i ett samarbete som är där man litar på varann. För att vad som kan hända ju givetvis, som man är rädd för när man gör de här överdetaljerade detaljplanerna, det är att byggherren tänker att jag gör något billigt skit så att jag kan tjäna pengar. Så är det ju. Ja, man flyttar det fram till bygglovsprocessen. Men sen är det rent tekniskt så att en detaljplan skildras tvådimensionellt och vi vill ju bygga den här upplevelsen i tre dimensioner. Så det är också en sån här teknisk sak som gör att inte vi kan ha den detaljplanen som vi har sett kanske alldeles för mycket av tidigare. Mm. Varsågod. Hej, Lasse Lundin heter jag. Jag är pensionär nu men jag har under hela mitt yrkesliv jobbat inom byggbranschen som konsult. Inte alls med stadsplanering men jag bara tänker lite grann på det ni snackar om kostnader och hyror. Och man ifrågasätter kanske ifall den kostnad som man önskar få ut här, ifall den är realistisk. Och tänkte på det du inledde med här, vilket enormt intresse det finns ifrån en massa entreprenörer och fastighetsägare. Skulle man inte kunna försöka penetrera den här byggkostnaden lite mer noggrant och specificera den. Och sen gå ut till alla de här intressenterna och säga den här byggkostnaden har vi tänkt oss för den här typen av hus. Vad tror ni om den? Vad innebär det? Vilka förändringar måste man göra i kanske i normer eller i det tänkande vi har idag för att det ska vara möjligt att uppnå detta? Får man då att nej, detta är helt omöjligt, då vet man ju att då är det kört. Men
man kanske också skulle se vilka utav de här intressenterna som verkligen är intresserade utav att aktivt delta från början i den här processen. På det viset få in en massa idéer. Charlotte var snabbast på. Det var lite grann det som du, Charlotte, var inne på där. Det är lite samma tankar, va? Ja. Försöka aktivera folk som är engagerade och intresserade av att delta i framtiden. Mm. Tack. Men, vi på Fastighetsägarna tänkte precis som du och anlitade Nice Vefa. Åsa Henning är oberoende, hon är analyschef på Nice Vefa. Så vi anlitar ett oberoende företag för att titta närmare på produktionskalkylen. Och sen har vi presenterat den för politiker och för tjänstemän. Så vi har gjort en hel del arbete där. Det var därför jag inledde med att säga att jag tror det är ostridigt när det gäller just de här 25%, och det är inte bara de vi ska prata om, att då går kalkylen inte ihop. Så vi har tittat noga på den. Och det är klart att det finns väldigt många delar i en produktionskostnadskalkyl som inte går att ändra på. Vi har 20% i moms. Det kan vi, Anna och jag, prata mycket om, vad vi tycker om skattesystemet. 20% i moms, 25% i löner och så vidare. Det är mycket som är svårt att ändra på. Och mycket där man får försöka pressa priser, såklart. Jag har en fråga om detta med frihamnen. Det är vackert så med en socialt hållbar stadsdel, en blandstad och så. Men vad tillför det social hållbarhet för hela Göteborg? Jag menar, nordost ligger fortfarande långt ifrån centrum. Vad har vi för gott? Hur kan vi ju skapa en stad av att vi gör något bra bara där? Jo, men det kan vi faktiskt. Om vi lyckas göra jubileumsparken till en park för hela stan, så skapar vi ju ett vardagsrum för alla göteborgare. Mm. I Malmö är det ju så att man åker från Rosengård ut till Västra Hamnen för att bada. Och detsamma gäller för Göteborg, att många möts i Nordstan. Men Nordstan är ju en helt kommersiell miljö där det inte finns en sittplats. Alltså, kan vi hitta flera neutrala ställen där man känner sig välkommen att sitta, även om man inte bor i innerstaden eller har, alltså, där man inte känner att här får jag inte vara. För det vill jag påstå att centrala Göteborg idag har ganska lite av det. Det är mycket flödesytor fram och tillbaks och så. Men och på kajerna där man kunnat suttit parkera vid våra bilar. Så det är någonting vi kanske måste ändra på både i centrala stan och framförallt fundera väldigt noga på hur vi bygger den nya stadsdelen så att den har både stråk och ställen där man bara kan hänga faktiskt. Det har vi varit jättedåliga på i Göteborg. Lena, vill du komplettera? Jag kan tipsa om ett sånt icke-kommersiellt yta som man bara kan hänga inomhus. Jättetrevligt. Inne i Lindholmen Science Park. Man kan ta 16, Stombussen 16 eller Gul Express. Och där finns det en stor yta som är jättetrevlig där man kan sitta och läsa eller bara hänga och vara. Och som är väldigt trevlig och som är ett sånt här led i att skapa de här icke-kommersiella ytorna där man bara kan träffas och mötas. Alla har faktiskt viftat här, så det är bara att skicka vidare. Ja, men allt man bygger eller inte bygger påverkar ju frågan om segregation. Så att väljer man att inte göra någonting alls så lär ju definitivt ingenting förändras. Och det är väl gott så, tänker jag. Men det gäller ju verkligen att fundera över det. Det finns ju alldeles många som inte alls känner sig som en del av Göteborg utan man är en del av sin stadsdel. Å ena sidan är det ju inte ett problem så länge man är stolt och tycker om den platsen där man bor. Men det är klart att vi vill ha en stad som hänger ihop på något sätt. Så tänker jag i alla fall. Men det finns ju också andra sätt man kan göra, andra incitament. Jag har varje fredag på eftermiddagen så har jag själv varit i Angereds arena för att sonen går på simskola där. En fantastisk arena. Hur många har varit där? Ganska många ändå, va? Alltså varför lägger vi inte lite bättre arrangemang där ute? Och då tänker jag på viktiga idrottsarrangemang till exempel. Så man måste ju inte ha allting in i stan. Man kan ju också tänka den omvända ordningen. Och det är ju att tänka lite annorlunda. Även i liksom rörelsen. Vi måste ju inte ha alla komma till stan. Utan visst vore det väl läckert om vi kom dit ut och kollade på fotboll. Eller på en cool konsert eller någonting sådant. Det finns ju andra platser. Ja, Mikael. Björn, jag ser dig. Mikael först och sen Charlotte.
Jag menar, frågan, det är ju självklart på något sätt tycker jag, att centrala investeringar typ i Frihamnen, alltså det är bra för hela staden. Det utvecklar ju både dynamik och inte minst debattlusta som vi står här till exempel. Eller kunna vara. Alltså man har ju något att samlas kring och det är jätteviktigt att det gör. Vad jag tycker kanske är lite intressant är att Frihamnen är ju i ett sånt läge också, ganska nära Ringön. Med sin kanske lite speciella näringslivsstruktur liksom kan man säga. Som är väldigt intressant tycker jag egentligen att det finns ett sånt inslag mitt inne i en sån här city-situation. Och den tycker jag, i närhet till Frihamnen, då, Ringön och så det ekonomiska centra som borde egentligen växa ytterligare kan man säga kring stationen. Då. Och så har vi då Lindholmen och Chalmers och universitet och annat. Alltså det finns... Om man funderar liksom på ett långsiktigt näringslivsutvecklingsbegrepp också och funderar på vad är det man vill åstadkomma centralt i stan för alla grupper, inklusive liksom de som jobbar på Ringen. Så om man har det framför sig så tror jag det också skulle vara väldigt bra om man hade inför framtiden om man tog tag i de frågorna när Frihamnen genomfördes. Charlotte? Men precis som Anna sa så är det ju inte ett problem om människor bor där de bor för att de vill bo där och för att de är stolta över till exempel Angered. Men det är ju ett problem att det i ett område finns så hög arbetslöshet och låg utbildningsnivå och en stor känsla av utanförskap. Det är ju det som är problemet. Sen när vi pratar om segregation här så får man ju inte glömma att vi måste jobba med skolan och vi måste jobba med arbetslösheten och utanförskapet. Familjebostäder har ju en snitthyra på ungefär 1000 kronor kvadraten. De billiga lägenheterna finns ju alltid i det äldre beståndet. Och där finns det ju många som har bott hos till exempel det kommunägda bolaget Familjebostäder i väldigt många år. Och alltså har en köplats som man skulle kunna flytta från ett ytterområde in till en riktigt billig lägenhet i Majerna till exempel. Och det gör man inte. Och det att man inte flyttar om man har möjlighet att göra det därför att man är stolt och vill bo kvar, det är inget problem. Men det är ju problemet är ju arbetslösheten, utanförskapet. Och det är ju en annan fråga hur man får ordning på det. Kan man bygga bort det? Ja. Nej, alltså vi kan inte bygga den goda staden. Men det vi bygger kan vi i olika grad möjliggöra eller omöjliggöra den goda staden. Sen självklart allt andra som hör till staden är ju människorna. Allt annat är bara stödsystem. Husen är stödsystem för människorna i staden. Va? Och rören och ledningarna i gatan är stödsystem och trafiken är stödsystem. Vi får aldrig glömma det, men vi måste också se staden och framförallt centrala stadens roll som både Göteborgs kärna och regionens kärna. Den har en funktion som går långt utanför det här som bostadsområde. Det är ju så att Frihamnen ligger så centralt så det kommer vara ett område som i väldigt stor utsträckning ska ha de gemensamma funktioner som redan finns på södra sidan också. Och så att säga var en stad för alla västsvenskar. Och det tror jag man glömmer lite ibland när man pratar om de enskilda områdena. Och det är ju de boende likväl som de besökande, de inflyttande, alla människor som inte redan bor här i staden som vi bygger Göteborg för. Och det är väldigt mycket så att vi har inte... Det finns två anledningar till att vi vill bygga billiga bostäder just här i Frihamnen och inte någon annanstans. Det är ju givetvis dels blandningen i den här stadsdelen. Den blir inte bättre av att man har billiga lägenheter i Majorna. Och dels att staden ska vara tillgänglig för många olika människor, att den inte ska kännas förbjudande för de som inte har så där sjukt mycket pengar och kan köpa sig en bostadsrätt inne i stan. Det är faktiskt det som är det viktiga med det här. Och jag menar att vi måste faktiskt
släppa sargen och våga prova lite nya grejer. Oavsett om de kan gå fel, men allting nytt man provar kan gå fel faktiskt. Och då rättar man till, eller hur? Lena, var ska de första husen byggas? Ja, det vet vi inte riktigt, men det ligger där i mitten någonstans, troligtvis. Ja. Och när ska de vara klara då? 2021 ska minst 1000 lägenheter och 1000 arbetsplatser finnas. Minst. Det är det. Kan vi göra något bra av detta nu då? Ja, vad säger ni? Vad säger ni? Vi tror det. Mm. Därmed förklarar jag den här kvällen avslutad. Och Björn, du har ett sista ord om du vill säga någonting. Det är jättekul att ni kom hit och lyssnade. Jag tycker att det händer otroligt mycket bra i Göteborg. Göteborg har ju vuxit stadigt i många år. Men vi har inte byggt den här staden med kvalitet i stadsbyggande och arkitektur för den delen. Vi har byggt enskildheter, men vi har inte byggt en helhet som vi kunnat vara riktigt stolta över. Det är det vi ska göra nu. Vi ska bygga den där staden som slår alla med häpnad. På 50-talet så vallfärdade folk i Göteborg till Guldheden och de nya områdena. För då byggde vi saker som skilde ut sig från mängden på ett positivt vis. Det har vi inte gjort under ett antal årtionden. Nu börjar vi igen. Och Frihamnen är vår stora testarena för just de här nya tankarna. Hear, hear. Tack panel, tack publik för att ni kom till Göteborg Live i Eldrummet denna kväll.